Är du vaken? Sista dagen på dagen. Vad säger du? Har du gått gott? Vad tycker du har gått? Det är bra. Kan, vad är det? Ja, men kan du lägga dig där i sängen bland dem istället? Vad för dig? Va? Jag ser hallå! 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 Ah, fan! Filma dem med rödorna kvällar. Ja, ja, ja. Filma inte mig! Har du kärlek kvällar? Nej. Så halv. Vad är det? Va? Ja. Alltså jag börjar få ner och sänk nu. Ja, det var en rätt smal taktik. Filma 2 minuter när du kommer hit. Jag har legat där för 2 minuter och jag går hem och börjar filma igen. Det har varit så jävla bra. Jag har inte vågat så jävla länge. Jag har inte sovit någonting. Nej. Men håller du på? Vad är det? Jag har inte sovit någonting. Jag gillar inte att filma. Jag gillar inte att filma. Fy fan, det ser ut 10%. Ja, det är nice.